nästa gåshaga. Det är bara i fallet.
koppla. Jag gillar det.
Daimon. Daimon. Nästa. Elias. Ja, det är en kvar. Ja. Lille Torsvind. Ja. Och Torsvind. Ja, jag vet att det är snart. Jag gillar det. Där ska du gå till när du hoppar av. Vem ska du gå till? När ska ni gå till när ni hoppar av? Jag gillar pengar. Vilken första ska ni gå till? Vad gillar du mest? Zombies är det lite spindelögon. Ja, det är noll kvar. Jag hade noll liv. Håll i en kompis.